här är den världsberömda luftkylda 10 000 mila motorn, Volkswagen motorn, som tål att pressas hur hårt som helst, hur länge som helst. Och som är ett av skälen till att det kostar så mycket mindre både att köpa och att köra Volkswagen. Det ger en alldeles särskild känsla av trygghet att köra Sveriges tillförlitligaste bil. Vagnen som har vunnit svenska mästerskapet i tillförlitlighetskörning 4 år i rad. Och det är gott att veta att de vagnar som har vunnit inte har varit specialtrimmade tävlingsåk, utan vanliga standardvagnar av precis samma typ som en egen kära Volkswagen. Det känns tryggt att veta att den där fantastiskt slitstarka motorn som tål att pressas hur hårt och hur länge som helst är precis samma luftkylda 10 000 mila motor som gör en egen Volkswagen så driftsäker och pålitlig. Som inte innehåller något som kan frysa i smällkalla vintern eller börja koka vid hårdkörningen steget sommardag. Volkswagen, ja. Den vagnen välsar folk som verkligen kan bedöma bilar. Därför att den är genialt konstruerad och samtidigt så genialt enkel, både i körning och skötsel. Är det inte märkligt att en sån vagn kan kosta så mycket mindre, både att köpa och att köra?